ändå vissa grejer som kan vara bra att tänka på. Hörs micken? Nej. Hörs micken? Ja! Allt lika pressigt. Jo, till att börja med. Det finns några här inne som har valt att gå med alternativet. Och framför er så står kanske Loke eller någonting. Den går att byta ut. Om man vill ha en läsk istället och så vidare. Det är bara att ta med personalen sen. Det är bra att veta. Sen kommer det att vara två utannonserade pauser. Så vi undviker under den här cykeln att gå och springa mellan pauserna. Detta för att folk inte ska bli galna och få allvarliga rygg och sådär. Och sen så, en till väldigt viktig grej, det är att man måste respektera det som händer på scenen. Det kommer vara ett antal moment här uppe. Och då är det viktigt att man inte äter, slår i glaset och så vidare. Det är riktigt respekt för det som händer på scenen. Och den som talar och så vidare. Och sen är det här en gravakväll. Det är inte en studentskiva. Alltså, inga bordskålar. Till att börja med så håller inte borden för det. Och så får vi komma tillbaka nästa år. Ögerbilden som helst. Även stolarna här. Vi sitter på våra stolar till den absolut sista sången sjungs. Och då jag kommer att berätta mer då när man ska stå på det här. Man ställer sig nämligen på stolen. Jättekul. Och sen är det så här att alla i den här lokalen är stämningsansvariga. Ni är lika ansvariga som vi för att det är kul och trevligt här. Så visa varandra respekt och ha trevliga mot varandra. Enkelt. Det är kutym att personer i kostym behåller kavajen på till kaffet. Om man inte, som Mr. Florin, får väst. Och sen, bara för att ni verkligen ska få det här och det är klara. Det är ett enda snabbt ljud och det kommer nu när vi är klara här. Och då har man sin snabb ettbiljett så kommer man snabbt. Och det finns ingen andra chans för det. Och sen kommer det att ta ljud på slutet i kaffet. Om man vill ha det. Jag vill också påpeka att både jag och Filip har varsin liten blomma här. Det finns på flera andra i den här lokalen. Så jag vill att nöjesutskottet ställer sig upp på sina platser. Så. Sen för övrigt så är det viktigt också att poängtera att den här sittningen anordnas av cykellärare. Det står på er papper, det står för allting. Och vi hoppas verkligen att vi kommer kunna fortsätta med det här. Sådär. Ni märker att jag har sagt allt roliga. Som till exempel att